Ran it back. God morgon, legit god morgon va. Klockan är 11:15 och vad heter det? Vi är på Jump. Skojar bara. Vi är på Freemur. De här trampsen är de bästa alltså. Om inte Freemur hade funnits och Jump då, så hade vi inte varit så bra som vi är idag. Så shoutout till båda companies liksom. Ska vi warma upp lite? Eller vi har ju warm upp för länge sedan. Ja, vi kör. Ja, vi kör något. Vi har inte planerat något. Vi kör bara. Okej, okay, vi börjar med warm up. Backflip double full twist på studsmattan. Jag har kört för mycket double backs. Nu har jag vänt upp innan, så det är därför det är som det är. Okej, då kör vi nästa trick. Ja, vi ska försöka med att dra standing dub front. Jag har sagt nästan standing. Liksom, jag har sett många andra trampers när de säger att de kör standing, så hoppar de lite innan sig och kallar det ändå standing för att de inte lyfter från mattan. Men jag vill göra en standing när jag står helt stilla och sen in i double front. Bra, men lite studs från. Tacka cowboys arm. Standing dub front. Ja. Ska försöka cleana upp den ännu mer så att jag har mer standing. Vi är fortfarande lite där swanget som alla trampers har, men jag ska försöka få en helt standing. Ni såg det där upp om omröstningen med. Jag körde inte här på Freemur, jag körde på Jump första gången, men jag har det fan. Om jag tackar cowboy så har det. Du har inte sagt det här eller? Det var något på din story så har det. På min story var det. Ni som sett storyn förstår. Checka min story. Just det, det är för sent. Nu är det för sent, men han skulle fråga om han kan göra triple back. Kan han göra triple back, det vet jag inte, men han försöker inte idag. Ja, inte idag. Broke neck, not good. Blir det någon annan dag. Rätt easy trick. Men jag har inte sett mig göra det förut. Kanske på Instagram någon gång. Inte på en vlogg. En stall. Det är såhär när man gör backflip. Och så ligger man ett tag på rygg så här. Och sen in. Det är mitt favorittrick just nu. Förutom dub back. Okej, vi ska köra en back layout som är riktigt så här layoutad alltså. Riktigt layoutad ska det vara. Nästan toucha fötterna i huvudet alltså. Så mycket layout ska det vara på. Du har testat en stall en gång. En stall. Du gillar inte de här, jag vet det, men testa. Det där var fetaste stall jag någonsin sett. Ja, det var stall åt fel håll. Det var ingen stall, det var Stalin. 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 Ännu en new learn för idag. Det är parflip. Vi har faktiskt inte dratt det förut. Vi har dratt det där borta. Det är den där crash-kudden. Men inte på sådana här tramp förut. Men idag har vi lärt oss det. I'm a show how it's done, kids. I'm adult. Där ja. Det där är mycket skönare än parflip där borta. Det var asmycket höjd där. Ooh, like a scene, bro. En hungrig. Måste flippa lite i. Stay tuned as usually. Dub back to dub front. Dub back to dub front. Jag lärde mig det på Jump för att komma över nacke i alla fall. Det är lite läskigt. Inte landet, men det är progress i alla fall. Gucci gang. Bra fist. Det där var det snabbaste bumpfisten. Men nu ska vi köra lite mer flips, vi har inte käkat den. Det är mer viktigt med flips än att käka mat. Ja, det är det faktiskt. Så kör något nu så filmar jag din grej liksom. Jag vet inte vad ska jag köra för någonting, du kallar. 2,5 spin i bak. 2,5 bakåt. Progress till triple full som du sa att du skulle göra på Insta. Fick vi mest på triple full? Det var typ dubbelt så mycket på triple full som på dub kaboom. Så vi kör triple full, men jag ska ändå försöka med dub kaboom idag också. Men triple full är main goal, så det är bra att börja med 2,5. Ja, det är typ 2,5 då. Börja få in tekniken. Men det som folk tycker är svårast med en triple full, det är att liksom i double full har du så kontroll. Men i triple full så överroterar du ganska enkelt till. Alltså i själva backflippen. Så det som kommer vara svårast att dö. Men vi försöker i alla fall. Tryck på gilla-knappen så kan vi få ganska mycket likes på den här videon. Så kan jag sätta det här tricket. Inte för att det kommer hjälpa så mycket, men det kommer hjälpa. För att likes är ju bra. Jag ligger här och chillar för att trött som fan. Jag är redan svettig alltså. Jag är helt jävla död. Gör något litet. Double full. Double full känt. Oh shit. Den där var ju stisen nu. Nej, nu ska vi försöka med den där 2,5 spinnen på back. Det är nära. Har jag bra spin så? Ja, det har du. Jag måste upp tajtare med benen så här. Nu ska vi dra och käka. Det är dags att käka. Nu är vi hungriga som en björn. Jag ska äta ostkaka. Fan vad infokuserat då. Okej, nu ska vi käka mat. Ingen mer att säga. Ingen mer att säga. Nu ska vi upp och käka mat. Ska käka? Good times. Det är som love. Good times. Jag är klar, jag käkar. Vi ska ut igen. Mätt eller? Stark som en björn och modig som ett lejon. Tja, vloggen! Tja, fiskbump här. Nice, fiskbump. Nice. Filma inte i Instagram så här, hålla så här. Vi har front femma. Double front! Ja, vi kör en double front på honom först då. Det är där borta! Han springer bort lite då. Double front flip här då. Hey, nice! Bättre än i morse. Snyggt jobbat! Mycket bättre!
Alltså, man ser ju inte att det är frontfemma. Nej, det har varit inte så bra, jävla del. Okej, så nu är vi klara efter köket. Eller jag vet inte om vi sagt redan. Det var ett tag sedan jag höll kameran. Men nu är vi i alla fall ute och kör flips igen. Jag chillar lite nu, för jag vet inte vad som hände. Jag gjorde någon kaboom-grej här på kraftmattan. Då typ kändes det som benet vek in sig lite. Bakre delen av knät. Det kanske blir bättre sen. Ja, jag hoppas att det blir bättre i alla fall. Så att det inte är så här broik hela tiden. För då är det inte så nice i alla fall. Men vi ska köra lite mer flips. För tillfället kanske blir mest jag som kör flips och tar. Och sen så hoppar Joel in så när han börjar känna sig bra. Men så länge så kör jag i alla fall. Ska pröva lite nya tricks och gamla tricks. Jag ska försöka sätta sitting gat. Ska försöka göra. Det är ett ganska svårt tricks. Men jag ska pröva i alla fall. Roll igen. Alltid en roll efter varenda sitting gat. Jag förstår inte varför, men det blir alltså varenda jävla sitting gat. Jag förstår inte det, det bara blir så. Ben blir bra snart. Jag vet inte vad man ska göra. Ska vi sticka bort mot en tramp? Jag vill pröva med en dub kaboom och trip full alltså. Nu kör vi. Ja, du kör ändå trots benskala. Ni vet att jag är lite brojk, det sa jag förut. Det är lite chillis nu, så jag expectar inte något hardcore direkt nu i alla fall. Vi kör en double front till ball outside. Testa Cody på den här gången. Cody ner på mattan. Som Joakim och Leo har gjort det. Nej, det känns inte som en bra idé. Oh, jäklar! Du kan inte vara för den där. Second try. Så där var lustigt. Vi testar. All right. Sketch som fan. Nu först till liksom. Det var ju mycket enklare än jag trodde. Testa en till då. Det känns som att man inte ska få någonting utav det där, men man får faktiskt speed utav det. Ja, lustigt. Man tror inte att man ska få någon speed alls. Prenumerera, de är bäst! Ni hörde vad han sa, det är det som gäller. Tryck på prenumerera-knappen. Och likea! Okej, vi ska prova double kaboom. Första gången jag gör det här i sådana fall. Det blir lite progress tror jag. Eller så blir det som triple backen som vi drog i förra vloggen. Pulsen! Nästa. Jag kan dra den alltså, för den här var dålig va? Jag kan dra den. Ja, jag tror jag har den alltså. Tror? Ja, den där fullt. Cowboy, jag var så jävlar. Det är nice. Lite lines på gång här. Sack line. Yeah, boy. Sack. Nummer ett. Sack nummer två. Sack nummer tre. Fist bump. Full sen. Full sen. Slår mot pannan eller? Pannan! Nej, knät slår mot pannan. Inte huvudet, slår inte mot pannan. Vad sa han då? Ja, men... Det är replay på honom! Har du huvudet slår mot pannan eller? Det var knät i pannan eller? Jag ska vara mattan lite närmare på nästa, för jag kände att jag fick hoppa alldeles för långt ut på den. Och då tror jag kan sätta det. Det är typ som en supertramp, fast inte lägga mycket stutt. KD! Yes! Oh shit! Spagettiben 2.0. Trodde inte jag skulle rotera så jävla mycket. Nej, man får ganska bra rotation ändå. Man är rädd att göra Cody, för det känns som att tårna ska fastna så här. Och så bara... Jag kommer ju runt med en näcka ju. Det är äckligt alltså. Full sen! Ingen bra sprid här alltså. Frontflip mage, Cody. Ja. Yo, landa. Det här var easy. Jag trodde inte det, men... Nice. Benet är lite bättre. Kan fortfarande inte köra typ tricking eller så, för då fuckar upp. Yeah. Trumpet är typ den jag kan köra. Det är liksom där jag är pensionerad just nu. Lite creativity i mina lines. Först, tio, jag har inte testat det här förut. Det är typ som pullover med handstands emellan. Det är snabb formflip. Kör snabb formflip också. Ja, snabb som fan. Hej! Välkomna till dagens program. Idag ska vi testa round off, back, front, cartwheel, full. Det är mycket grejer att hålla reda på, men jag ska testa. Round off, back. Ja, alltså, rondat, bakåtvolt, framåtvolt. Vi heter hjulning till full. Vi testar. Så bara testa en framåtvolt till rondat full. En gång kvar. Jag kan pröva där, se om det går. Det var svårt att vara line efter den där. Okej, jag struntar den där. Det var mycket svårare än jag trodde faktiskt. Jag kan köra side, så hoppar jag över till nästa ställe. Du får komma så transition. Inward side på den där. Lite halvskum för det känns som att man ska... Jag är som en van vid att köra side på saker och hoppa fram. Nu ska jag köra side med båda fötterna på den. Det är jättekonstigt. Men jag gjorde det med madrassen nu, så jag hoppas att det där går bra nu. För förra gången så feetscrappade jag. Det var inte skönt alltså. Full sen. Åh, oh, yes. Men det var rätt enkelt ändå. Oh, yeah.
Vad tycker du att du ska köra för något text då? Kort double full. Kort double full. Vad fan ni slår med kort full? Jag kan köra en kort full då. Det är dags att dra sig då. Det är dags att dra. Ganska trötta. Kört lite längre än vanligt då, tack. Upgrade på en timme och en kvart. Nästa gång blir det kvart över fem. Nästa gång blir det övernattning. Nej, men vi är klara nu. See you in the omklädningsrum. Åh, oh, jävlar! Shit, vad det hade varit! Heart attack! Ska vi dra nu eller? Ja, nu ska vi dra. Följ mig på Instagram, the name Hugo. Jag ska sticka då. Ja, okej. What's good? Tåget kom ju inte direkt sen när vi kom till Stockholm. Fick vänta en timme, nu är det typ 20 minuter kvar. Vad ska man kalla det? Hemlös, slash uteliggare, slash tiggare. Jag vet inte fan vad det var. Men han satt och rökte inomhus. Han luktar fan inte gött alltså. Så vi flyttar hit. Hoppas han inte åker på tåget för då. Ja, luktar bajs på tåget. Det är inte bra. Ja. SJ Intercity tåg 277. Vad fan är det här för tåg? Linköping. Krama en vägg om du känner dig vilsen. Just roll up. Nice road. Jag får hoppa och vänta. Bara mission impossible. Det var inte så impossible. Mission possible. Ännu en persik och duk. Oh. Vi är tillbaka i Mjölby. Vi är tillbaka. Fast vi inte bor nu. Ja, i alla fall, nu drar vi väl hemma. Det här är en typ ny stadsdel som kommer byggas i vår stad. Så, varsågod. Det här ser ut som en ny spot faktiskt i sommar. Det ser ut som att vara så här ganska nice spot. Det finns lite allt möjligt här. Den är helt klar. Den är kinda klar. Den där är snart, eller inte alls klar. Säkert så bygger de någonting här inne emellan också. Ganska fett när de är klara så. Kanske blir det några nya spots tills i sommar sen. För jag tror de ska vara färdiga tills dess. 2018 i alla fall. Ja, alltså nästa sommar kommer bli så himla sjukt med alla frips då. Så. Om du inte är prenumerant redan och kommit så här långt in i videon så undrar jag vad du håller på med egentligen. Tryck på subscribe-knappen, det är lika bra att göra det nu alltså. Hur kallt är det på en skala 1 till något skumt alltså? Typ som ett kylskåp på Antarktis. Det är kallt ute alltså. Inte för att det skulle vara mycket kallare i kylskåpet för att det står på Antarktis, men det är ändå kallt ute. Här har ni sett ifrån vår legendariska National Freerun i video. If you see a hot girl on the other part of the street, he is like... Luvan står kvar så du ser inte att man vänder på huvudet. Så här. Luvan är fortfarande på plats så det kan vara snickerlucka. Fan, nice shoutout till McKinley som gjorde jackorna. Okej, så nu har jag tänkt att avsluta dagens vlogg, eller hur? Ja, ni får se jävligt mycket vloggar från Freeway Jump nu, men det är typ det är där vi skapar progress. Det är liksom det där, typ det enda vi kan göra under vintern. Det kanske blir några typ freerunning-vloggar utomhus, men inte så många tror jag inte. Och sen liksom kanske vi badar, kör bowling eller någonting bara för att det är roligt. Basically en annan fet dag på Freeway. Det har varit jävligt fet dag idag. Du har ju dragit mer banger som jag har gjort. Tvärtom jämfört med Jump Session som var förra videon. Sessionen förra gången, då drog jag ingenting. Nej. Men du drog jävligt mycket. Ja. Idag drog jag fett mycket och du är ingenting. Du drog ju... Ja, standing dub front och sen palmflip på studsmattan. Jag hoppas också att ni tyckte att det här var en bra vlogg. Om ni har tyckt det här så trycker du på hela knappen! Yeah. Tryck på subscribe-knappen också! Och ring ding-bellan! Se nästa video! Älskar det!